Glimtsport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer. ICA Supermarket Spara Voxnäs, för oss är lagkänslan viktig. Byggakustik, undertaksentreprenören. Tingvalla Trafikskola, ingår i Sveriges Trafikskolors Riksförbund. Och OKQ8 Voxnäsmacken, i samarbete med Rabattchecken Voxnäs. Ja, Johan Stomberg, pratar vi fotboll, då pratar vi Premier League. Ja, det tycker jag. Den riktiga fotbollen där. Hur kom du in på det med Premier League själv? Mitten på 80-talet, som de flesta andra min generation, tips extra. Och sen så i och med att Liverpool var väldigt framgångsrika då, så var det man fastnade för. Visades väldigt ofta på lördagarna. Hur kom det så att du började ju sen och åka själv och se på matcher? Sportintresset har jag alltid haft. Var väl egentligen främst i början mer hockey än fotboll. Och sedan så kom in med internet, stor exponering i massmedia, lätt att följa matcherna på tv. Och sen så började jag åka då, för intresset har väl bara gradvis stegrats hela tiden. Har man väl varit där en gång, då vill man dit igen. När var det där första gången? 2002. Så det börjar bli ett tag nu. Vilken match såg du? Liverpool-Chelsea. Okej, under tiden här då, sen du såg första matchen, det har ju växt något enormt det här med Premier League. Det är ju den största ligan i världen nu. Ja, det är det. Intresset i Sverige är ju väldigt, väldigt stort. Norge är gigantiskt och sen så är världen i sig också väldigt, väldigt stort intresse. Asien tar fart, USA tar fart, så nej. Och det är, personligen kan jag väl känna att det är den roligaste fotbollen att se. Högt tempo, kamp, bra stämning på läktaren, lite det man vill ha allting så. Och de största stjärnorna nu också? Mm, det också. Och det är ju pengarna som styr. Premier League har ju pumpat in många miljarder. Och det är, pengarna har, eller klubbarna har råd att spendera stora pengar på bra spelare. När du åkte första gången då, hur gjorde du då? Hur bokade du? Var tvungen att köpa hela paketet. Flyg, matchbiljett och sedan boende. Och sen började vi åka ganska frekvent och det blir dyrt. Då var det inte lika lättvindigt som det är idag. Och arrangörerna höll väldigt höga priser, vilket gjorde att det blev dyrt sist ändå. Som alla förstår här så håller du på Liverpool då, men finns det fler lag som har resor också? Det går just naturligtvis att se de som håller på Chelsea, de som håller på Tottenham, United, Arsenal. Mm. Liverpool har ju störst fanbase i Sverige, i Norge också. Viasat brukar ju köra någon årlig omröstning. Och då ligger Liverpool på runt 32-33%. Arsenal United har lite drygt 20. Så Liverpool är ju det laget som lockar mest. Senare är väl någon som inte är lika lyckligt lottade som håller på de här andra lagen som ni nyss nämnde då. Jag är själv född på 60-talet och 70-talet, då var det ju Liverpool var bäst. Ja, det började den eran där, 70-talet, 80-talet. Sen har det varit några magra år, men nu med Klopp börjar det ta fart igen på riktigt. Så ser ganska ljust ut ändå för just Liverpools del, tycker jag, helt klart. Om du tittar på fans då, som följer Premier League här, och det är ju ett väldigt brett åldersspann. Mm, det är det.
Jag som driver företag med just sportresor. Vi har ju allt ifrån det är barnfamiljer, det är ungdomar, 18-19 år, äldre. Äldsta vi har haft har varit upp mot 85 någonting. Så det är ett väldigt brett spann, helt klart. Och resan i sig har ju också förändrats. Jag tänker på det, nya arenor och ja, nya faciliteter. Absolut. Just Anfield byggde de en ny läktarsektion inför den här säsongen. För ett tiotal år sedan så byggde de Emirates, Arsenals arena. Då. Tottenham kommer ju ha ny, West Ham spelar på ny nu. Så ja, det utvecklas hela tiden och det är egentligen ett måste för det. Man kan väl dra en parallell till SHL, har ingen riktig arena så du står kvar på perrongen när tåget går egentligen. Och trycket utifrån då, från alla länder, ja, du var inne, vi pratade lite före, du kan väl berätta lite siffror, vad många som kan se Premier League då, och vad många som ser de största matcherna? Ja, du har ju, det är ju alltså flera hundratals miljoner som har tillgång till att se Premier League. Just den stora, den största matchen i England, det som är personligen men även alltså breda intresset, det är ju Liverpool United. Riktigt rivalmöte och det kan ses av mellan 500 och 600 miljoner i världen. Så det är ju enormt. Liverpool störst, ser du, med vilka mer klubbar är det då som ligger starkt efter det när det gäller fans i Sverige? Ja, det är ju United och Arsenal. Ganska jämnt skägg de emellan. Sedan så det är väl en del som kommer nu just i och med alltså småknattar. Jag börjar se att Chelsea har varit lite framgångsrika, Manchester City, och de har ju inte någon stor fanbase sedan tidigare direkt, men det är ju nu ja, framgångsrika lag, det är klart att det lockar ju folk då. Om man reser dit och vad numera, du kan väl berätta vad många gånger du har varit över överhuvudtaget och hur många det var i början och hur den resan har varit? Från början åkte jag 2002 första gången då, som sagt, och sedan så blev det väl egentligen lite mer och mer för var år som gick. Och nu så i och med att jag jobbar med det så ligger jag på mellan mellan 15 och 20 matcher live varje säsong då på främst Anfield, men även lite borta matcher med främst Anfield. Hur många matcher har du sett totalt då, om vi säger i Premier League? Ja, jag har tappat räkningen där faktiskt, men det är nog tresiffrigt där. Och för dig då, när du är på Anfield då, och du hör You Never Walk Alone och hela den här biten, det är ju ganska häftigt när man ser på TV då, va? Men det måste ju vara ännu häftigare att vara på plats. Ja, så är det med alltid. Tycker jag personligen, live-idrott är bättre än att se på TV, helt klart. Sen så TV, visst, du får analyserna i paus, du har highlights, du har repriser och så vidare, men det slår aldrig just vad det är på plats. Och sen så när vi åker alone, det spelar ingen roll om du hör den en gång eller om du hör den 100 gånger live, du får alltid rysningar ändå. Och det här som under den här resans gång också då, som när det gäller det här att beställa resor, det har ju också blev enklare, förstå. Det har ju kommit upp mer och mer resebolag. Priserna pressas. Kan ha blivit lite lättare med flygen också att ta sig till England än vad det varit tidigare. Bättre priser, mer lågprisbolag kommer in på marknaden, Ryanair, Norwegian och så vidare. Och sen så samma sak där, internet. Allt blir mycket mer lättvindigt, lättare att få tag på. Värmlänningen då som vill åka och se en match i England. Var ska man flyga ifrån och hur ska man gå till väga, tycker du? Ja, det är väl både på gott och ont att vi bor som vi gör här i Karlstad. Ungefär lika långt till alla flygplatser. Gardermoen, Landvetter, Arlanda. Har ju direkt flight till både SAS, Norwegian. Ryggelarm är ju tyvärr ner nu. Ryanair var stora där. Går att flyga in på Manchester, lättvindigt. Mellan Manchester och Liverpool är det inte mer än 50 minuters bilresa. London är ett annat alternativ. Om det skulle vara dyra flyg till Manchester, ta tåget upp drygt 3 timmar. Så det går ganska smidigt faktiskt. Det finns mycket välja på. Det är ju den grejen alltså att du köter ju Liverpool med Liverpool Travel här då, prisbilder och sådär, vad är det för skillnader med när de möter kanske Swansea till exempel, eller om det är den här stormatchen United?
Så att våra billigaste matcher ligger, och när jag säger matcher, då är det ju med boende och matchbiljett, i regel boende 3 nätter. Skillnad på kanske 1500 kronor på sig en sämre match jämfört med stormatcherna. Flyget och boka kunden själv, hjälper till med rekommendationer och så, men just själva paketet med boende och matchbiljett, en skillnad på 1500 kronor i runda slängar. Jag tänker på det här, det är ju svårt för en privatperson att höra sig till Liverpool bara till exempel, eller till Tottenham eller till Chelsea, jag vill ha en biljett, utan det här har du genom åren jobbat upp en möjlighet här, du kan väl berätta lite runt det? Ja, absolut. Det är just i Liverpools fall, de har som ett, man kan kalla det bonussystem. Du måste ha sett 13 matcher från föregående säsong för att kunna köpa biljetter till just de här storlagen då. Eller stormatcherna, Arsenal, Chelsea, United och så vidare. Derby mot Everton. Har du inte 13 matcher från föregående säsong, då har du inte någon möjlighet att få tag på biljett heller. Så det är en process under flera år för att bygga upp just den här credit, som det kallas då. Du jobbar ju med en kille i Norge här då. Norge har ju haft bra spelare i Liverpool, flera stycken då, bland annat Riise då, John Arne Riise, som gjorde en av de värsta målen som jag sett någon gång i Premier League. Vad många biljetter kan ni komma över till en match? Vi är den arrangören i Sverige som har tillgång till flest biljetter. Vi ligger på mellan en vanlig Premier League-match 165-200. Vi hade 217 inne på Anfield mot United till exempel nu i oktober. Hade lite drygt 170 nu i helgen som var mot Sunderland. Så det är där vi ligger. Skillnaderna för dig då när du kommer in på de olika arenorna? Ja, vad säger du om arenorna som de har runt om i England då? Det är ju ofta genuina arenor. Du har ju aldrig några löparbanor. Det finns inte en enda arena i Englands högsta division som har en löparbana, som det kan vara mycket i södra Europa, Italien, Spanien. Det slipper du. Så väl, väldigt kompakta arenor. Stämningen är ju riktigt, riktigt bra. Det sjungs både från borta fans och hemma fans. Ja, vad tycker du man ska göra? Det är ju inte bara fotbollsmatch, utan det är ju lite annan tid också. Om man inte bara vill dricka öl, då, vad ska man hitta på då, tycker du? Liverpool som stad fick ju ett ordentligt uppsving 2008. Blev Europas kulturhuvudstad. I samband med det så fräschade de upp stadskärnan. Så Liverpool har blivit en riktigt, riktigt modern storstad i Europa. Och sedan Liverpool som stad är ju musikstaden nummer ett i England, Beatles då bland annat, men även väldigt många andra band. Stora shoppingcentra finns det. Du har ju Albert Dock, Gamla Hamnen. Restaurangerna håller extremt hög klass. Och sedan, som du var inne på, ölen, det finns pubbar, barer i varje gathörn. Så det finns mycket att göra, helt klart. När du trampar på engelsk mark då, rivaliteten mellan Manchester United och Liverpool, eller om de möter Tottenham eller Arsenal, hur är den? Ja, det är svårt att beskriva med ord. Den är ju djupt rotad även hos mig och med många. Alltså mina närmsta vänner som också håller på Liverpool, och rent generellt i Sverige, Norge, just Liverpool United går inte ihop. Det är den matchen man vill vinna varje säsong. Jag tror det var derbyt mot Everton som var viktigast. För locals är det egentligen. I och med att det kan vara brorsan, det kan vara mamma och pappan som håller på Everton. Han själv håller på Liverpool. Arbetskamrater, det är ju 50-50 just i staden Liverpool. Men för oss som kommer utifrån, då är det United man vill slå. I Liverpool där har du ju Liverpool-Everton. Men åker man till London så har man ju ännu fler derbyn att välja på. Ja, det är ju väldigt många Londonlag. Var det då Arsenal, Tottenham, Chelsea. Du har några lägre divisioner. Fulham, eller Crystal Palace är ju Premier League, QPR. Det finns många. Har du någon resa som har varit den bästa? Nu säger jag inte bara för att ditt resultat har gått rätt, men det kanske är tvungen att resultatet ska vara rätt också för att det ska vara en bra resa. Resan i sig, jag får nog säga att vi har alltid väldigt roligt när vi är på plats. Det ger en viss tillfredsställelse att se
träffa kunderna och de är nöjda och många gånger kanske är första resan för dem och man ser att de är eld och lågor. Men sedan givetvis 90 minuter och man vill ju ha ett bra resultat. Alltid lika skönt slå United, Liverpool, Real Madrid, Champions League 4-0, står så högt upp på listan också. Så det finns många, det gör det. Du har också haft möjlighet att träffa en del av de här spelarna också. Jag vet att du har träffat Ian Rush bland annat. Han var en av de få som kunde gå över till en av Italiens största klubbar, Juventus, förr i tiden. Nu flyttar ju ingen, men många gamla star som du har träffat. Mm. Det blir så ofta är jag på. Går ut och äter mat på någon bra restaurang efter matchen. Och inte helt sällan så är det spelare som är där också. Sedan så har vi lite event för kunder. Lite middagar och så. Gammal Liverpool-legend då. Liverpool-spelare är där och pratar om sin karriär. Kunderna kan ställa frågor. Hela den biten. Så ja, man springer på många av dem. Det gör man. Ditt stora intresse har blivit ett jobb? Ja, faktiskt. Privilegierad så sett. Och det är ju Liverpool jag brinner för och har gjort många år. Intresset eskalerar väl mer och mer. Och nu ändå kunna livnära mig på det och göra det jag verkligen älskar. Det är få förunnat. Personlig favoritspelare då? Ja, just nu så jag har ingen riktig så. Tidigare har det varit Gerard. Han gav sig för, han lämnade Liverpool för 2 år sedan då. Robbie Fowler, du har ju Torres, Suarez, det finns många. Men just nu för stunden så är det ingen som man rankar riktigt, riktigt så högt som just de jag nämnde då. Men tyvärr, som laget är idag, så har inga locals, du har inga som är just från Liverpool som är i startelvan, vilket är lite tråkigt. Jag har sett det någonstans att varje Premier League-match där är värd en miljard, runt en miljard i rättigheter bara. Mm. Det är ju TV pumpar in enorma summor, vilket gör att klubbarna har ju, det är ju, kan man ju tycka, sinnessjuka löner som de har, spelarna. Men det är ju marknaden som styr. Skulle inte Liverpool betala löner så skulle någon annan klubb göra det. Och tyvärr är det så som med många andra elitidrotter att toppspelarna de går där det är bra betalt. Är du på en arena och så står ni ert gäng där ganska nära varandra, Liverpool, och så kanske ni ser dem som håller på Tottenham och lite sådär. Ni vet vilka som är vilka? Ja, du har ju, det är ganska hårt. De hade ju problem på 80-talet och en bit in på 90-talet med huliganism. Det var ju väldigt utbrett. Sedan så var det ju, det blev nolltolerans. Minsta lilla bråk. Oavsett om du var inne på arenan eller utanför arenan så är det ju livslånga avstängningar och jättehöga böter. Så de har fått bukt med det. Men det är väldigt, det är rigorösa säkerhets... kontroller och så. Du har inga borta supportrar på hemmasektionen. Någon som sitter med fel tröja på sig eller ställer sig upp och jublar när bortalaget gör mål, den personen åker ut. Det är stenhårt. Det är ju två stora skandaler som vi vet om, Heyselstadion 85 då, och sen Hillsborough där som Liverpool. Man kan vara trygg när man går på Premier League. Ja, det kan det verkligen vara. Du ser inte bråk. Bråk förekommer precis som det gör i allsvenskan. Allsvenskan är väl lite mer utbrett på läktaren. Du har ingen bråk på läktaren i England. Jag har inte sett bråk vid ett enda tillfälle och ändå är det så pass frekvent. De söker sig utanför städerna och sen så gör de väl upp där. Du ser inget bråk som en vanlig turist. Det gör du inte. Lagarna, det går ju cyklar. Det här har ju Liverpool kliv upp ett snapp här och är med och konkurrerar. Märker du det också då, på att det är många som vaknar till som supporters? Ja, det kommer många supporters som inte åker i vanliga fall eller kanske inte har det jättestora intresset, men nu märker de att de är med och slår som ligatiteln som det ser ut just nu. Gör det väldigt bra i alla kupper också. Och då växer väl intresset och vill åka, och det märker ju jag också på bokningsbiten då.
Men tittar som ett lag som Chelsea som var i bakvattnet i många år, och så kommer en oligark in och Abramovich, och helt plötsligt så kan de vara med och vinna ligan och kan vara i år också. Absolut, och personligen tycker jag att det är ekonomisk doping på ett sätt, det är tråkigt, men samtidigt, den moderna fotbollen, den ser ut så idag. Det är väl bara att gilla läget någonstans, men lite nostalgiskt är man väl. Och det finns ju klubbar ännu som har byggt upp det här under lång tid, och sedan är det inte vatten värt när det väl pumpas in miljarder i, från början då kanske lite mediokra lag som har ändå fightas någonstans i mitten på tabellen varje säsong, och nu så kan de praktiken köpa sig titeln. Så det är väl både på gott och ont det där, men ja, tråkigt. Varför ska man åka till England på fotboll? Varför? Ja, kan vända på frågan varför inte. Stämningen, fotbollen i sig är ju klasser bättre än vad den är i Sverige. Det går inte att jämföra. Kulturen, allting runt omkring matcherna, det är inte bara 90 minuter. Det är stämningen på pubbarna innan, sången. Helt annan fotbollskultur i England än vad det är i Sverige. Det går inte att jämföra. Glimtsport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer. ICA Supermarket Spara Voxnäs, för oss är lagkänslan viktig. Byggakustik, undertaksentreprenören. Tingvalla Trafikskola, ingår i Sveriges Trafikskolors Riksförbund. Och OKQ8 Voxnäsmacken i samarbete med Rabattchecken Voxnäs.